För att han är min son. Ja. Om man håller ögonen på något tillräckligt nära så inser man att man inte har någon som helst möjlighet att fatta vart det är på väg eller hur fort det rör sig. Visste du det? Och om man istället håller ögonen på vart det är på väg och hur fort det rör sig, då håller man inte ögonen tillräckligt noga på det längre. Det är verkligen sant. Ja, det är faktiskt vetenskapligt bevisat att det är sant av en vetenskapsman, Werner Heisenberg 1927.